Tjena allihop, detta är random för lilla team random breaket på fyra stycken boxar. Fyra box, ska vi se. Live skriver vi. Så går vi in i den filen här och då har jag lagt in alla i så vacker ordning. Då går vi in i random som vanligt. Självklart kommer det vara okej att byta lag. Uno, due. Så. Sexton och sjutton. Lycka till. Tre. Kopierar vi dem. Och klistrar in så. För att förenkla så kan man göra så här i det här fantastiska programmet. Man kan sortera om dem som man ser i rätt ordning. Jim, ja, ni ser här helt enkelt. Tackar!